Nu är det dags för utställning för Täbys översiktsplan, Täby stan på landet 2050. I samrådet så fick vi in över 300 synpunkter som vi har arbetat med och reviderat översiktsplanen med. Nu har du ytterligare en chans att tycka till i utställningsförslaget som sker digitalt mellan den 27 september till 28 november. All information finns på taby.se/ny översiktsplan. Välkomna att tycka till!